Som ni ser heter inte jag Maria Serion och jag är inte från Bloggcoach, utan jag heter Ola Hedin och kommer från blyerts.com. Det är så här att jag fick ett sms här för cirka en och en halv timme sedan från Maria som sa: släpper allt nu, kommer inte in, kan tweeta under dagen om inget händer, lycka till vännen. Maria är på BB. Så att utav alla dagar har hennes flickvän och den nykommande valt idag. Så att det här har varit en kamp mot klockan och alla krafter som finns här nu under ett par dagar. Och jag har inte varit med i själva planeringen utav det här, utan det här är ju Maria som har jobbat med hela den här dagen. Så att jag har ärvt väldigt mycket, så att om det kommer hacka så ber jag lite grann om överseende. Men jag hoppas att det här ska gå bra. Men hon hälsar och hon finns i tankarna, hon kommer kunna tweeta här under dagen, tror hon. Det har blivit ytterligare en förändring under dagen. Vi har fått en... Magnus Nystedt har lämnat återbud på grund av sjukdom. Och då kommer även jag kliva in och ta det passet. Så det blir mycket om mig idag. Och jag skulle egentligen ha ett pass idag om trendspaning. Så att där är min del och det har jag direkt efter den här korta introduktionen. Men Maria har försett mig med en presentation av dagen och upplägget. Så att jag ärver den. Och den börjar så här. Dagen heter ju en WordPress 1000 lösningar. Och som sagt, det där är Maria och inte jag. Och då har hon skrivit så här: 15 år har internetdagarna hållits. Det är 2000 besökare och det är största internetevenemanget här under året. Sen då så kommer det finnas lite tävlingar här. Vi kommer ha att checka in på själva eventet kommer att kunna resultera i att vinna ett Super Nintendo. Så kolla mässväskan efter en fribiljett till nästa år. Plus, och sen så alla bilder med hashtag IND14 skrivs automatiskt ut. Och de som vi jobbar med de hashtaggarna här under dagen är VP-dagen och IND14. Och presentationen om vem jag är, det kommer jag ta i nästa pass kort. Så vi avvaktar med det. Det är tre teman för dagen. Inspiration och att vara relevant och delaktighet. Det är det som är dagens tema. Och inspiration handlar mycket om att höja blicken, lära nytt och lära om. Kanske inte förstå allt men ändå fatta. Relevant, att gärna ta höjd men aldrig tappa fotfästet. Och alla talare har därför tips. Just den här tipsfrågan kommer att vara lite problematisk genom att det är Maria också som har haft det här IT-systemet. Men vi gör vårt bästa för att rigga det. Och om ni inte har loggat in på det här verktyget för konferensen så kommer det strax en återkoppling kring det. Det heter nämligen Bitsabo. Är det några som... är det här första gången ni ser det här eller känner ni igen det här? Det är första gången. Då finns det en webbadress till det här eventet. Och där kan ni logga in och då kan ni också få lite koll på vilka personer som finns här i publiken och följer under dagen. Man kan koppla upp sig med LinkedIn och så vidare och fortsätta diskussionen även efter dagen. Där finns schema, program och lite kort om de föreläsarna som finns här. Jag låter den ligga kvar några sekunder till så ni hinner. Det har varit smart drag. Fota av den. Kan jag gå vidare? Ja. Där har vi. Så här skrev Maria i presentationen också, att idag kan bli en fantastisk dag på flera olika sätt. Över tiden med 14 dagar. Ring telefonen så
Ringer telefonen så åker jag direkt. Väskan är med, stand in med Ola Hedin. Ingen anarki. Det sista vet jag inte riktigt. Men det är den hälsning hon hade. Och då kör vi.